Ska du genomföra egenprovtagning för covid-19? Från och med april 2021 innehåller provtagningskittet endast en tops. Du använder alltså en och samma tops, först i halsen, sen i näsan och sist i spottkoppen. Avsluta med att röra runt topsen i koksaltlösningen. Förslut sedan provröret och lämna det för analys. Du får ofta svar på ditt prov inom 48 timmar. Du loggar in på 1177.se för att se ditt provsvar.